Nu har vi kollat upp att det finns en hinderbana i Väsby som vi ska åka iväg och springa. Så kul! Jag kommer lägga upp lite snuttar medan vi försöker ta oss över hindren och sånt också. Typ hela spåret. Vi missade ett hinder. Det var en vägg, vi sprang fel. Och jag vågade inte mig på den där idag. Men jag tänker, vi kommer hit flera gånger. Så jag menar, det handlar ju bara om att fortsätta nöta. Och till slut så släpper det. Det är okej att inte klara någonting första gången man testar det. Tycker jag i alla fall. Så vi kommer köra snart igen. Och då ska vi inte missa ett hinder. Och jag ska banne mig klara den där.